Vad skönt att slippa liksom mima och så här, kände jag. Att man bara kunde, vanligtvis när man spelar in så står man liksom med en jävla gitarr och larvar sig och mimar och liksom hoppar runt och liksom sådär. Det var skönt att bara inte göra det utan bara ha en kamera som följde under ett antal timmar vi gick runt på stan. Och så får videon bestå av det. Det var väldigt anspråkslöst och fanns ingen tanke med videon egentligen, men jag tycker ändå på något sätt att de har fått ihop det till att betyda någonting ändå. Vad är det för sorts liten promenad man får säga? Det är ju att jag knallar runt i stan här och matar en gris här uppe bland annat och tar lite foton på liksom på saker och ting. Jag är inne på Hard Rock Café bland annat och fotograferar min sjömans dräkt som hänger där i någon slags märklig monter. Så det blev roligt och folk kommer fram och hälsade videon nästan hela tiden. Så att det händer väldigt mycket och det är rätt skoj. Det är som en liten hopklippt dokumentär på något sätt. Fast ganska extrem eftersom jag inte brukar gå runt på det sättet och skriva autografer och sånt där. Men det var ganska roligt när man hörde låten. Som uttrycker någonting helt annat än det man ser. Det blir en rolig kontrast där. Den är fin tycker jag. Den är också lite i och med, som du säger, så fotograferar du din kostym. Så det blir lite sån bokslutskaraktär. Så man märker lite överallt med din bok och med konserten här borta. Det har varit mycket sådana saker. Men jag måste säga att de här idéerna, ingen har kommit från mig. Inte en enda. Way Out West var ju de som frågade om jag ville göra första skivan. Så det hade jag inte en tanke på att jag skulle göra. Och inte ens när de frågade mig så... Nej, det hinner jag inte. Jag håller på att spela in skivan. Men rolig idé liksom. Men jag hinner tyvärr inte. Men till slut så blev det så. Och boken, det var inte min idé heller. Utan det var ju det här förlagets idé. Och... Men ja, absolut. Vi gör. Kör på. Men däremot att släppa skivan exakt på dagen 10 år efter, det är faktiskt min idé. Sen ungefär 2 år tillbaks, så när förra skivan, så tänkte jag att nästa skiva, undrar när den blir klar, men det vore ju rätt skoj ändå 10 år på dagen efter första skivan. Det vore som härligt att ha ett sånt mål också. Mm. Ett så konkret mål. För det är så jobbigt ofta efter en skiva. Man släpps ut i total tomhet. Ingen som ber en göra någonting. Ingen liksom går upp så här, du ska infinna. Jag gillar ju det när liksom folk bestämmer vad jag ska göra. Ingen som säger någonting om vad jag ska göra. Men nu hade jag själv sagt till mig. 13 oktober, exakt på dagen 10 år efter, så ska jag ha gjort en skiva. Och det var rätt skönt att ha det som ett konkret mål. Men det är det enda som jag ligger bakom i det här, den här höstens evenemang. Det är det enda jag har bestämt.